45 kilo så var det någon försök till upphetsning här inför här 120 kilo. Visserligen är Hjalmar ganska stor men 120 kilo är han Ingberg i alla fall. Han är på tallrean på matta 1. Stäng tuffdelen 0-0. Sebastian Lundborg börjar i överläge. Norrby Lundborg som vann första. Vad gjorde han? Isak Kemde. Och Hjalmar håller på och leder nu med 3-0. Hjalmar går vidare ut i final och kommer att försvara sin titel från Göteborg i fjol. Fråga en annan. Ja, det var inga poäng där till Sebastian utan Johan Oren fick en poäng här och han klarar sig innan. Nu är det fulltryckare från Johan som röstar poäng för att kunna leva vidare i matchen. Om vi ska få en tredje period så måste han ha poäng och ser vi att Jimmy vill klara sig innan i år och han vinner matchen. Och en bullning som ger en poäng till Johan. Vi sista match på land som håller på att få matchen på matchen på utgång. Jag har hållit det varmt för att ha gjort en bra rullar som jag har fem färg. Och vi ser fram emot tredje tuff period mellan Johan och Sebastian. Andra perioden är det mellan Hjalmar och Magga Majbäck och vi från Linköping också. Es gibt's ja nicht. Es gibt, du musst ja da was geben. Den abheben. Ja. Ja, drei Bohrer in den Fullgang. Nummer 3, Johan Ereng, Sebastian Dörrborg. Vem ska gå till final? Vem ska gå till final? Vem ska gå till final på matta 2? Här är det Hjalmar som vann första perioden. Det är en ledning 1-0 i Hjalmar. Nu är vi på tallrean igen. Manet. Vi ser här. Det är Sebastian Lundborg som börjar underläge. Johan Ereng underläge. Javel. Johan O. Med tanke på att han får avsluta underläge. En Asken ena på vägen. Vi fick se ett lyft där på den andra mattan, men det var tydligt. Överfram. Nu är Johan Ereng i 3-0-ledning på matta 1. Ja, Hjalmar han rullar Magga Bäck och Värm och det är under 3-0. Det är inget oförutsett. Det är bra att vi har finalister här i 120 kilo i eftermiddagspasset. Thank you.
probieren, ja. Mann für Mann. Und vielleicht wird er auch gleich. Und das Schlüssel mal das Feld. Schlüssel mal der Erste und so. Ein Gott, der ist ganz gerne da. Ja, mal auf Vorbei, wie es läuft, genau so, als Verteidigung.